Vad håller ni på med? Det vet vi inte. Ja, vi säkrar gitarrerna så att de ska följa med till Finland. Okej. Det är bra. Öppet. Ja. Det är bara att köra. Nej, det var Marco som gjorde det. Det var en kund som... Och vet du, då har du liksom hela boxen. Så det är bara det. Det är inget. Kan vi åka direkt eller måste vi stanna i Hummelstad? Nej, vi åker direkt. Då går vi av där. Du behöver inte tanka Hummelstad, eller? Nej. Nej, kör vi. Häng på mig, vi ska åka över Strängnäs och se vad länken är. Vi ska inte vinna trafiken. Det ska vara fint. Snyggt. Så ska det se ut. Har du sett vädret? Ja. Lyckas vi. Säger jag varje gång. Det har vi sagt den här gången. Ja, var det så här mycket grejer? Det är bara gitarr med. Ja. Vilket väder vi har. Ja. Va? Det är 27 grader. Härligt. Kan jag ha oss? Kanon. Sola lite. Vilken här. Nej, det gör Vilket väder! Ja, vad varmt! Ta av dig jackan! Det var mysigt! Jag ska ta och ringa till när jag ska skjuta upp. Vad läser du, Christer? Vad sa du? Vad läser du? Jag läser den här fina broschyren. Riders på tredje plats här. Det är så här bokstäver. Andra lite mindre. Vi tittar. Tittar jag. Ja. Ta fram. Very nice. Yes. Who's eyes? Ja, jag har skött det exemplariskt hittills. Rätt in i hotellet. Ja. We'll be right back.
Jag har en sån där luntlapp som ni brukar. Jag tittar. Jag tittar på min klocka. Hon går ju en timme efter. Ja, det är bra det. Har de sånt med rut så var det här... 10 plattor och 3 t-shirts. Det var här livligt, men sen så blev det ett t-shirt. Kan du äta nu igen, P.O.? Ja, du. Det är hårt liv. Ja. Det är bra med mycket kalorier nu. Ja. Thank you.
känns det idag, Christer? Det känns mycket bra, det måste jag säga. Vi flyter omkring på vågorna efter gårdagens, kan man säga, bejublade framträdande. Den. Ja, det var okej. Vart är vi på väg? Till Lahti. Nastola, festivalen. 2 mil utanför Lahti. Ja. Ja. Ruska is it the first name or? My name is Keijo. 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 Kia. Kia. Ja. Okay. Keijo, we know. Yeah, Keijo. Yeah. Ikke Valko. Who is Ruska? It's white. It's white. Who is English? In English. Who is Mr. Ruska? Who is? Ruska. Ruska. Kari Ruska. Yeah. Is Rautalanka promoter. Okay. Ah, okay. Mm. Okay. I am his right hand. Yeah. Okay. Okay. Now we know. Okay, see. Okay, thank you.
very much. Thank you. We're taking a slower piece. This comes from Shadow Santa Ana.
next tune is Still on Earth. A little slower one. A little slower. Take your role, ladies. That's a great Swedish band. They are like old as us. Grey-headed man. Spin rock gun.
Kiitos, kiitos. And say, play a posh. Okay? We have just heard it, but... For you. So good memory. We take a... Yeah.
10 minutes left here. All right, we're gonna play Why Little Girl.
for being here in Nastola. Hope I see you sometime. Ja, damit alle gesagt.